jag tänkte på det där inlägget som Frankie Stubb skrev i tråden om oss. Du vet, som är en direkt uppmaning till Mia. Ja, just det. Mm. Precis, för Mia pratade om honom i ett avsnitt. Nej. Frankie Stubbs blev vansinnig, kastade sig in i vår tråd och skrev: jag uppmanar hon i podden som ser ut som en blandning mellan en näbbgädda och en borsoj och genast skicka PM till mig. Nå, Hon i podden skrev han. Det var väl jävligt generellt, kan jag tycka. Det kan ju vara vem som helst av oss. Han var väldigt tydlig med vad han menar. Han skrev också: hon som ser ut som en rysk vindhund med för många tänder. Så, boom. Det där skulle kunna vara du. Precis. Det kan gärna väl inte vara jag. Han var jättetydlig med vem han menar. Frankie Stubb skrev också: hon den där norrländskan. Så, boom. Oj. Man får ändå ge det, tjejer, att ni harva på. Men ni jobbar och sliter och så hittar ni en och annan borsoj och lite asperger och så blir ni så glada och knappa händerna. Men jag tycker att man ska fråga sig själv: är det där verkligen representativt för hur de skriver om mig i tråden? Alltså, är det inte lite av en annan ton? Nej, men, om man ska vara helt ärlig. Representativt, för då kan vi inte göra en show på det där andra i tråden. Eller vadå, ska vi ha en show där vi är så här: hej, välkomna till våran show. Den kommer bestå av 90% inlägg av folk som har skrivit att de är dödligt kära i Scrollmia. Det blir ju... Vilken jävla pangshow, va? Nej, lägg av! Lägg av! Vad fan, det fattar ni. Det finns inget konstruktivt att hämta i inlägg som så: åh, Mia är normalbegåvad för att vara tjej. Tackar. De andra två är strax under medel, skrev han så här. Det finns ju inget konstruktivt i det här. Åh, visst, Mia kanske är ett lesbiskt sliddjur, men hon är het. Åh, Mia borde göra en solopodd om Flashback. Nej, men vet ni, vi behöver faktiskt inte göra någonting på de där inläggen, för vi måste vara ärliga här med er ikväll. Och det är ju också så, nej men det vet ju ni med, att tonen i våran tråd gällande dig, den ändrades ju lite som över en natt. I samband med att Göteborgsposten bestämde sig för att göra en fotografering och intervju med oss tre om våran lilla podd. Det där var ingen rolig historia alls faktiskt. Jag var svinnervös kvällen innan. Det var allra första fotograferingen, så jag skrev ett sms till min kompis Ina och frågade: är det något särskilt jag ska tänka på nu när jag ska bli fotograferad? Och då svarade hon det att: nej då, kom du bara i shorts. Du som är så snygg behöver ju inte tänka på det, skrev jag. Det kommer bli väldigt enkelt, skrev jag. Vi kommer bara hänga vid en trappa som helt avslappnade tjejer. GP kommer ta några bilder. Det blir toppen, sa jag. Vill ni se bilden? Ja. Och ha gärna med då att det här är bilden som Göteborgsposten valde. Det vill säga den bästa. Ja, visa den. Ja, där är den, ja. Ser ni där? Ser ni där? Jag vill även gärna att ni... Alltså, Emma... Du har en sån otrolig kontakt med kameran att du på den här det, bilden. Jag skulle alltså precis säga det också, att det verkligen suger din blick. Men om du skulle kunna zooma in på det lilla jonet där på trappan. Ja, men... Hej, jag är normalbegåvad för att vara tjej. Varför är dina byxor? Så här i efterhand, innan, får man ju ändå säga att det var rätt jävla taskigt att säga att jag skulle ha shorts. När du vet mycket väl att jag inte har något pigment överhuvudtaget. Man ser ju för fan inte skillnad på bena och tröjan. Det gör man ju visst, det står ju champion på tröjan. Alltså, och ja, det kanske var lite taskigt, kanske det var. Men jag menar, det hade ju varit svintaskigt mot mig och Emma om tråden bara hade fortsatt innehålla sådana där inlägg som typ så... Åh, Mia, make me pregnant! Kom hem och gör motorbåten på mig! Exakt! Det var ju taskigt mot dig, mig och Emma. Och nu blev det lite taskigt mot dig. Det blev det. Men sånt där glömmer man ju. Man kommer inte ens ihåg vad det var de skrev. Yes. Nej, jag vet ingenting. Jag kommer inte ihåg vad det är Petronius. Jag nej, minns men... inte. Nej, men jag minns inte. Nej, Petronius? Ja, det var det kanske. Det var han som skrev. Det har varit en del snack i den här tråden om att Scrollmy är så himla het. Men i Göteborgsposten bjuder oss på närbilder. Då är det tydligt hur tom och dum hon är i blicken. Ja. Hur slapp hon är i hullet. Ja. Hur hennes huvud är likblek. Boom! Och hennes blick helt död. Något sånt har jag för mig att det var. Det var något sånt, ja.